Alltså vad fan. Ja, nej men han... Alltså jag tycker det är så jobbigt att säga det här. Det är inte jag som har sagt det, alltså, men alltså han sa det här, det är jättehemskt alltså. Ja, i alla fall. Min läkare då, som jag, min husläkare, fan min privat, vad kallar man det? Min läkare berättar att Joakim Lundell har liksom våldtagit tjejer för att det var liksom... Han hade haft hand om patienter som har blivit våldtagna av honom. Han hade jobbat som gynekolog innan han jobbade med det han gjorde med, hjälpte mig med. Så han hade fått se det värsta liksom. Han sa inga namn eller så. Han sa, det, han, alltså han sa bara att jag säger ingenting. Jag säger bara att tjej kom till mig och var helt förstörd efter det programmet. För att det gick ut på att de skulle knulla tv. Sätta på tjejerna i duschen med, alltså, när de var fulla. De skulle, det är därför de hette Kungen Naturlig Sand. För att de skulle ta sig dit och knulla så många tjejer som möjligt. Och de var kungar. Och Jocke har även pratat om detta. Att det gick ut på liksom att... Att de skulle liksom förföra tjejer. Men det sjuka var liksom att produktionen ville verkligen detta. Och Jocke berättade sjukt. Det var liksom att han var arg på vissa produktioner och så. Men, ja, men som sagt, han har ju själv gjort saker mot tjejer. Jag visste inte om detta. Men min läkare berättade att många tjejer hade nämnt hans namn. Att de inte hade någon vänning kvar efter det här. Och att de blev utskämda. Och, ja, det var riktigt sjukt. Jag blir så här, jag vet inte vad jag ska säga. För jag har alltid tyckt om Jocke. Så efter det så blev det så här, okej, jag tyckte inte om han så mycket efter det. Jag visste inte att han hade våldtat tjejer och sånt. Och nu när den läkaren sa det liksom så blev det så här. Jag vet att det är verkligen Joakim som gjort det. Ja, alltså, han har ju sånt sett hur de ser ut mellan benen och sånt. Han har varit en gynekolog. Så det är sjukt. Alltså, han, den här läkaren jobbade som gynekolog. Han fick ta hand om alla patienter som var med i kanal 5. Ingen kommentar på det, men jag vill gärna byta samtidigt. För det är jättebra. Jag tycker liksom om Jocke liksom. Så det blir jobbigt som jag hör det. Så jag blev så ställd när han sa det. Så jag bara, ah, det är inte okej liksom. Så som jag ska säga. Så bara, så pratar inte med om det liksom. Men jag försökte skoja bort det typ. Ja, ah, det var jobbigt att höra. Så jag vet inte. Alltså om en läkare säger till mig att han har våldtagit tjejer liksom. Då har han gjort det liksom. Så men det är skitsamma. Han är jätteduktig allting på det han gör. Och... Så det är inte jag som säger det utan det var min läkare. Jag vet vad läkaren heter för efternamn, jag kommer inte gå ut med det, men som sagt, det är sjukt. Så Jocke har liksom varit på tjejer för många år sedan och sårat dem och gjort sexuella saker med dem som de inte vill. Jag vet inte på vilket sätt, för han sa inte det. Så men nu släpper vi det, men det var jätteobehagligt att höra därifrån. Jag fick en annan uppfattning av Jocke liksom, att han är så äcklig mot tjejer liksom, och att det är tur att han har barn och sköter sig och att han har Jonna Lundell och håller sig till en tjej, men alltså, alla har ju varit unga och dumma, men han har ju inte fått något fängelsestraff, jag vet, eller jag vet ingenting liksom om det här, jag vet ingenting, men som sagt, det finns tjejer som inte mår bra, som är helt förstörda än idag, som lever jättedå, så alltså, han berättar liksom att de här tjejerna mår inte bra idag. Jag fattar inte när han sa så, jag fattar inte han snackade om. Jag tänkte, varför snackar så illa om Jocke liksom? Han var skit över Jocke. För att de här tjejerna hade kommit till honom då. Han fick ju hjälpa dem liksom. För de var som helt förstörda. Och jag vet inte varför han nämnde just Jocke. Det var väl fler killar som var i det huset liksom. Men han nämnde Jocke av en anledning. Så Jocke, jag anklagar inte Jocke. Men tydligen så har han... Han har tydligen våldtat tjejer, liksom gjort någonting sexuellt mot deras vilja. Jag vet inte riktigt, men det är inte mina ord, utan det var läkaren som sa det. Så no offense, liksom. Jag tycker om Jocke. Jag kommer alltid tycka om Jocke. Jag är väldigt svag för Jocke och tycker han är en bra förebild. Jag skiter vad ni tycker, men jag tycker att han är en bra förebild. Jag tycker det. Och han har tagit sig därifrån upp, liksom. Jag tycker att han är en väldigt bra förebild för Sverige. Sen så blev jag lite arg på den läkaren liksom, att han, inte arg men jo, jag liksom tyckte att det var fel att säga att, för att Jocke är en annan person idag liksom. Han är liksom, han har kämpat så mycket med sig själv, alltså jag älskar Jocke verkligen. Alltså ingen kan ta ifrån mig det, oavsett hur mycket ni hatar Jocke, jag kommer alltid älska Jocke, så han är min största förebild faktiskt, han är det. Ja, han är verkligen det. Jocke är en stor förebild. Och det visar bara alla de hatersarna. Till och med läkare hatar på honom. Alltså. Det var liksom jobbigt att höra när man tycker om en person så mycket. Och... Men den där tjejen... Alltså hon var ju själv med i programmet. Liksom. Jag tror inte dock. Jag har svårt att tro att hon blev våldtagen.
Men han säger att han gick till henne och så, gynekologen. Han har ju sett henne ligga så här mellan benen liksom, så han har ju sett hur hon har blivit skadad antagligen då. Jag vet inte alls, jag vill inte prata om det. Morilla, skitsamma. Jag tycker det är lite känsligt att prata om sånt, men skitsamma. Ja. Men gå med läkare och gå med Jocke och gå alla. För att jag gillar alla människor och jag hoppas att ingenting av det är sant. Ja, det var jobbigt att prata om. Och jag har färgat hår, jag håller på att färga håret så att jag är mitt inne liksom i en procedur. Jag ska tvätta av det här snart. Leverantörskompaniet.